Det var en gång fem pirater. De skulle bygga sig ett piratskepp. De började snickra och hamra. Äntligen var skeppet färdigt. De njöt. Nu är skeppet äntligen färdigt. Alla ombord, vi ger oss iväg. Skönt, vi är ute på havet. Jag känner en bra havskänsla. Vi klättrar ombord. Flaskpott i sikte! Äggligen hittar jag flaskposten. Öppna flaskan. Jag tror det är något brev eller någon skattkarta. Nu vet vi var skatten är! Yay! Vi ger oss iväg mot skatten! Yay! Äggligen hittar vi skatten. Ja, det är guld! Guld! Yeah! Guld! Yeah! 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 En lille hej, om ni ska iväg, hallå, kommer du iväg? Vi ska iväg! Hallå, vi ska ju kissa på sova. Nu åker vi iväg igen. Nu har vi hittat skatten, nu måste vi träna. Ute i kväll, du kommer inkräktare och ta vår skatt. Långt, kräver du sikte! Titta, där kommer så vara en Karin Svartöra. Hon har med sig matkaninen. Hej alla sjörövare. Min matkanin säger att ni ska leta efter ett sjörövarpussel. Och när ni hittar det kommer ni hitta mat igen. Thank you.
måste ni testa och gå på plankan. Nu får det vara nog. Då åker vi långt härifrån. Okej. Var ska vi åka? Vi åker in i dimman. Ja, vi har ju skatten. Nu kan vi åka. Alla vänner bort! Okej, då kör vi in i dimman!